Nej, Stig Hård som ska få problem att presentera Ludvig Samuelsson. Jenny Ann Fogelfeldt på baryton. Adam Sass på trumpet. Axel Johansson på tenorsax. Nora Hulta på trombon. Och även med mig KG Pivhage på gitarr. Och Rasmus Ringdahl på trummor. Jag heter Kristoffer Pressman, tack. Nu spelar vi 2-0 till. Jättekul att ha med så mycket blås. Det är det.
Jag har lärt mig mycket om hur man skriver på blås på skolan. Musiker. Det är jättekul. Vi ska köra en låt till. Och det har, den har en special guest. Okay. Alexandra Chabon, en dag. Thank you.
Tack ska ni ha. Tack så mycket. Thank you.
bra musik. Jag tröstar för mycket på min axel. Tilda Hampus. Hampus, Tilda, någonstans. Tack. Tack till alla.